Jenny heter Macka. Jennys olyckade tallrik med mat till Elin. Och Jenny bara slänger upp hela mat hos mig. Man bara tack. Jag vill inte ha mat. Du tar inte hungrig. Ja, massa med ketchup. Vad glad jag hämtar en. Ja, vad snäll du är. Mycket hade zoomat in på mig nu. Säkert zoomat in på min näs.